Borlänge har precis avverkat sin första träningsmatch och det blev seger hemma med 3-2 mot Åkers. Och senaste nyförare Johan Björklund gjorde första matchen här och vi får väl börja hälsa er välkommen till laget och grattis till segern. Ja, tack så hemskt mycket. Hur känns det så här första matchen nu? Efter... Vi börjar om där. Nej. Ja, men, jo, ja, då. Jag kom bort. Ja, Björka, jävla skäp! Fortsätt, gör så det en gång till. Ja, bandet går. Ja, hur känns det så här första matchen nu, träningsmatchen som ni vann mot Åkers? Jo då, det känns bra tycker jag. Kul att vara igång. Mm, du spelar halva matchen. Hur känns kroppen? Jo, det känns helt okej tycker jag. Det är inga större problem. Ja. Du kom till Borlänge nu inför säsongen här. Vad fick jag välja till Borlänge som har tillbaka till moderklubben? Nej, det var så här. Jag var i Norge en sväng och det funkar inte riktigt med lite olika grejer. Sådär. Så då kände jag att jag vill komma hem igen. Så enkelt var det. Så det var ganska snabba rykte förra veckan. Mm. Och var det ett självklart val att det skulle bli Borlänge eller hade du andra klubbar också som du var intresserad av? Nej, jag kände väl då att jag inte ville komma och flänga omkring och vilja spela hemma så här i Borlänge. Så att, nej, det kändes, då ville jag lira här. Du har ju varit i Leksand i några år här och spelat J20 bland annat och J18. Hur känns det att få komma och spela Division 1 hockey nu? I och för sig gjorde det förra säsongen, men just att komma tillbaka till Borlänge och spela Division 1? Nej, det som framförallt är kul är väl att man får komma tillbaka till sina polare i laget och sådär. Som man artikulerar mycket med genom åren och sådär. Så att, nej, det är riktigt kul. Få som inte vet då, vad är det för spelartyp? Nej, jag försöker väl jobba hårt på det defensiven och offensiven och nej, hålla bra fart på rören och är rightare och vill, ja, vara duktig både i framåt och bakåt. Det är väl mina styrkor, tycker jag själv då. Försöka hjälpa till. Mm. Får önska välkomna och grattis till segern. Ja, tack så mycket.